Tjabba! Det här är Aktiesnack med Börsplus och idag har vi tre bolag. De bolagen är eh, NP3, eh, fastighetsbolaget kabelteknikföretaget Hexatronic och Research. Ja! Programvaror inom strålknivar. Yes. Bra. All right. yes. Vi har tre intressanta bolag vi ska satsa på lite extra idag. Och, eh, berätta, hur får vi fram de här tre bolagen och var kommer åsikterna ifrån? Ja, de, de är frammejslade efter ett gediget arbete från SVT Börsplus analysredaktion. Vi har en analystjänst där vi trycker ut massvis med analyser varje dag, eller varje vecka i varje fall. Men ett par om dem blir det. Och eh, då har vi valt ut tre stycken här nu idag. Hexatronic, mm. MP3 Fastighetsbolaget och eh, Research. Yes. Eh, det här är ett litet urval av Börsplus-analyser som vi då går igenom. Men vill man ha, läsa dem på riktigt och läsa många fler, då måste man bli prenumerant. Ja! Och då ska du fråga hur man blir det. Och då undrar jag... Hur blir man det? Ja, tack för att du frågar Jocke. <laughs> ja. Det blir man genom att gå in på till exempel nordnet.se snedstreck bursplus. Ja. Är man då Nordnet-kund så får man ett extra bra pris. Grym. Är man inte Nordnet-kund så får man ett extra normalt pris om man går in på eh, till exempel. Och Det är också ett bra pris. Det är ett väldigt prisvärt pris, men det är ett lägre pris om man är Nordnet-kund. Vi kör! Mm. Okej, vi hoppar rakt in i första bolaget och det är eh, MP3. Mm, ja, men nej. Du sa M som är Martin, Petter 3. Nej, ah, jag sa M, N. Ja, du sa det? Okej. Okay, ja. okay. Det är, är alltså inte filformatet det MP3 <laughs> för er som är äldre än eh, 30, 40 kanske. Utan det är eh, fastighetsbolaget NP3. Som ja. för Norrlandspojkarna. Det ser vi där också. Jajamän. Lysande. Och eh, känner du till de här någonting? Nej, inte mer än att det ja, är lite grann fastighetsbolag ja. uppe i Norrland. Det ja. går ganska bra tror jag också. har vuxit ganska bra. Ja, ja. ja men, det är ungefär så. De har fastigheter för 8-9 miljarder. Mm. Vilket är, i fastighetssammanhang är det ju halvstort. Ja. Så det är inget litet bolag, men det, men det finns ju många som är betydligt större. De kör Norrland, och de kör en blandning av... Det ser vi här också. En blandning av högt och lågt kan man väl säga. Mm. De här tjusiga fastigheterna som jag tror är regementsområdet i Östersund. Mm. Men sen så är det ganska mycket så här lager och lätt industri och handel och i ja. diverse Norrlands orter som de menar då är växande orter. Mm. Men, men vi från chockkult kan ju ibland ha en nedsättande bild och tro att det är kanske, vad är, är norrländs tillväxt egentligen på lång sikt och hur kommer det se ut och hej och hå? Det finns ju en frågeställning kring liksom, vad ska man ta, ha betalt när man liksom går in i Eh, orter där det är mer osäkert hur det ser ut långsiktigt. Mm. Eh, och då pratar jag inte att det skulle vara något fel på Norrlands orter men just så här, handel i mm. stora orter och liksom så här, ut, ut, utanför... Med e-handel och alltihopa, det finns rätt många frågetecken. Mm. På liksom lång sikt. Men det här är ju det här är ett framgångsföretag eh, som kom till börsen för några år sedan ja. eh, och har... Eh, de har gjort det bra, ingen snack om saken. Men de, de har ju haft den, den, jag vet inte vem som var som sa det, den bästa fastighetsdirektören. Det är, det är räntan. Mm. Så de har ju haft hjälp av det. Kan man säga. Ja. Och kanske ett större intresse också för den här typen av fastigheter. Ja. Det känns som det har värderats upp den typen av fastigheter har värderats utanför ja. storstäderna. Ja, absolut. Och det som har hänt är att när de, så att säga, fina fastigheter i, i, i Stockholm och, och, si och så, när de har eh, värderats upp och ger en jättelåg avkastning nu, då söker sig folk utanför. Mm. Och då, då pressar man ihop... Eh, då, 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 då finns en upp, upp... Vad heter det? Upphinningseffekt. Catch-up. Mm. Alltså mm. de, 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 de lyfts, alla, alla, lyfts kapp, alla lyfts, alla kommer i kapp. Eh, Och Sen har det varit är högkonjunktur, i goda tider, befolkningen boomar och alltihopa. Ja. Eh, och nu kanske du undrar om den här aktien. Ja! Ja! Eh, och den är eh, dyrbillig. Den är dyr på substansvärde. Okay. Den handlas till premie och det finns rätt många numera som handlas till rabatt. Mm. Eh, och... De är rätt högt belånade mm. för att vara fastighetsbolag nu för tiden. Men sen har de väldigt goda kassaflöden då. i och med att det är lite högre avkastningsnivåer utanför i de här orterna. Och det gör att P talet alltså är den på, på, på det måttet så ser det billigt ut. Mm. Så att billigt på vinst, dyrt på substans, lite högt belånat. Och var och en kan bilda sin egen uppfattning om Norrland är en tillväxtregion eller inte. Ja. Många av de här orterna är tillväxtorter, det är inget snack om med Östersund, Sundsvall, Umeå. Det är Just det. jättebra orter. Mm. Men men, ja. men är det så man ska se det? Ett bett på... Om man nu ska välja ett fastighetsbolag så är det här ett bett på Norrland? Ja, det måste ju bli så. Mm. Man måste ju, man, man kan ju inte... Man kan ju inte... Man måste ju gilla Norrland på något sätt. Ja och tro på det. Och mer allmänt, så det finns ju ett antal fastighetsbolag som kör liksom sådana här icke-A-fastigheter mm. mellan stora orter. Ja. Och det, är ju, det kräver en viss tilltro till makroekonomin de närmaste tio åren. Mm. Vad tror ni? Vi, vi har en bild här någonstans på Lars-Göran Bäckwall. NPT ja. står för Norrlandspojkarna. Han är Norrlandspojken nummer ett kan man väl säga då. Storägare. Storägare. Medgrundare eller vad man ska säga. Och, han har ju tankat aktier. Han har köpt aktier för 100 miljoner okay. i närtid. Och det ska man ju ta på stort allvar. Mm. Vi satte ändå inte köp på det här. Okay. För Vi tycker att det är en hög belåning. Mm. Han har gjort ganska mycket affärer med sina privata fastighetsbolag och MP3. Ja. Så, att, så att över tid så är det liksom... Även om han har köpt nu så har han sålt tidigare och så vidare. Alltså sålt fastigheter till MP3. Okay. Eh, men det är klart att det är en stark signal att han köper. Mm. Men konjunktur, belåning, premievärdering... Men ah, vi vågar inte riktigt sätta köp. Så det blev? Neutral. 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 Men, men gillar man Norrland och si och, och, och så, så då, då är det här helt okej. Okay. Mm. Bra. Ja. Någonting annat vi ska säga om eh, NP3? Eh, nej, jag tycker att det är bara är en allmän synpunkt det här att fastighetsbolag är, antingen ser de billiga på substans eller ser de billiga på p e-tal. Ja. Det är liksom antingen eller. Man måste mm. välja perspektiv här. Mm. Och, och, ibland är de billiga på både och, eller dyra på båda och. Men ja. det är ofta lite antingen eller. Det är det här, ja. Mm. Och det här är ett så kallat p-talsbolag. Yes. Det var MP3. Det var det. Då ska vi gå vidare och eh, stanna kvar i Norrland. Ja, nu gör vi. För vi ska gå till Hexatronic. Hexan. Mm. Hexan. Inte Hexagon, utan Hexatronic. Ja. Och eh, nyss var vi i med MP3 och de hade huvudkontor i eh, Sundsvall. Mm. Nu är vi en bit ifrån på norrlandskusten i Hudiksvall, mm. glada Hudik, där Eriksson hade en stor kabelfabrik. Ja. Och den sålde de för ett antal år sedan och den har nu ett börsbolag som heter Hexatronic tagit över. Mm. Och de har tagit över en massa andra verksamheter också, dels från Ericsson i Nya Zeeland och här och var. De har en verksamhet i Stockholm och numera än i USA och huvudkontor i Göteborg. Så att det håller på att bli en liten koncern av det här. Mm. Men Hudiksvallsfabriken är den stora grejen och här gör man då eh, fiber och dukt som det heter. Alltså passiv utrustning för fiberinfrastruktur, alltså bredband. Och den businessen, den är ganska stor? Den är jätte, jättestor. och... Ehm... Dels globalt såklart, men sen så är den väldigt stor i Sverige just nu. Mm. För att det finns ju massa sådana här initiativ och det är regeringen och det är operatörer och andra som gör att vi just nu håller på liksom att liksom fibrera, nej det, det heter inte så, men, men vi håller på att fiberlägga i ja. princip hela landet. Bland annat Flaxenvik där jag bor. Till och med det? Jajamän. Och det, jag ska inte säga till och med det, för det, det förvånar mig inte i ögonblick. Nej. Det är väl typiskt liksom att du... du, du det är inte längre bara i citykärnor som, som du drar fiber, utan det Nej. är överallt. Yes. Och, och nu säger man, det, är lite, det finns ganska mycket olika siffror på det här, men vi har kommit ganska långt i Sverige. Mm. Men det är fortfarande så att liksom glesbygden är kvar och, och den ska göras de kommande åren och det är ganska ja. långa så att säga, distanser då. Mm. Så det är ganska många kilometer fiber som ska ut. Ja. Men det finns en hel sektor på börsen som är liksom fiberdriven. Mm. Mm. Vi har ju den här operatören Banov, som vi gillar jättemycket ja. och det finns andra operatörer och sen finns det Hexatronic, det finns ett antal sån här tjänstebolag kring det här. Med Hexatronic, då är det produkter, hårdvara, man blåser fiber som det heter, så här kan det se ut. Mm. Vi har en liten film på det också, Kan vi kolla på den kanske? Absolut. Det gör vi. Och den här lilla filmen, här ser man hur det ser ut när man då blåser fiber. Mm. Eh, och det här är ingenting unikt för Hexatronic, men, men eh, de, de, den här metodiken är att du, du har Dukt som det heter, som är ett, ett halvhårt plaströr ja. som du lägger ner i marken och i det här röret så skjuter du in, eller blåser in då, med den här lilla maskinen som vi ser, så blåser vi in eh, eh, fibern. Mm. Och då behöver man gräva mycket mindre och det går snabbare och, och eh, det är mycket effektivare helt enkelt. Jag har gjort det hemma. Har gjort det hemma. Jag har fiber hemma. Ja, coolt. Och tyvärr har jag grannar som också tenderar att gräva av den här kabeln ibland. Ja, ja, coolt. Så två, två gånger ja. eh, så har, man, har vi fått göra det hemma. Ja. Eh, och då gör man just det här. Just det. Man har en sån här maskin, blåser ny fiber i röret som redan finns. Mm. Eh, ganska smidigt ändå faktiskt. Ja, och så att det går ganska snabbt att eh, fixa ett brott. Mm. Så att säga. Mm. just det. Så Blir det brott på fibern ja, då kan man ju inte knyta ihop den. Liksom, utan det måste till en helt ny. Don't try this at home. Exakt. Right. Så det funkar ganska smidigt. Ja. Så att säga. Och Fiber i sig är ju också förstås extremt smidigt att ha som användare. Mm. Det här är ju en jättemarknad. Telia är ett annat bolag som ja. faktiskt är väldigt involverade i det här. Absolut men har haft svårt att eh, konkurrera. Faktiskt. Ja. Massor med bolag som pysslar med att lägga ut fiber. Ja, och det ligger ju, i brevlådan så ligger nästan varje dag nu, höll på att säga, erbjudanden från eh, och Bredbandsbolaget, och, och, och Telia och Bahnhof om att dra fiber. Mm. Så det är ett race just nu i Sverige. Och Hexatronic har halva omsättningen, drygt, eller cirka, i Sverige. Ja. Så att, och man ser framför sig att det är bara ett par, tre år till av Brebans race här. Av Klondike. Av Klondike. Och sen kommer det här ta slut. Och då är frågan, kommer det liksom falla ner från ett stup? Eller backa lite grann? Hur kommer det här klinga av? Det är rätt osäkert. Hexatronic såklart ganska, säger så säger men det är ingen dramatik och det kommer gå ner men vi kommer växa på annat håll och sådär. Mm. Men det är ett orosmoment ja. som vi känner. Men man ska säga att Hexatronic har gjort det här jättebra. De kom till börsen för ett antal år sedan, det var ganska stökigt i början. Men nu har de en ledning och en setup och en ägarbild och liksom, De senaste åren har det varit kanonbra verkligen. Tjänar de några pengar på det här? Ja, de tjänar pengar, men det är inga supermarginaler. Nej. Eh, och sen så ska du ju, sen har du ju 20 års garanti och sådana här saker. Mm. Jag vet inte, det är alltid 20 år. Men, men det är en lång garanti och, och, och du... Eh, eh, det, det är inga supermarginaler helt enkelt. Nej. Eh, och sen så håller man på med rätt mycket förvärv nu. För man vill liksom ta sig bort från Sverigeberoendet såklart. Ja. Man köpte ett stort bolag i USA till exempel. Mm. Eh, man har som sagt verksamhet i Nya Zeeland och, och på andra ställen. Eh, så att, bra bolag men uh, marknaden som har varit jättebra i Sverige, men som kommer att bli sämre. Uh, och en värdering som är uh, ganska, liksom, ganska, uppåt. ganska oh, vad landar uppåt. det när man...när eh, ni och tittar ner. på det? Finns det en uppsida kvar? Vi tycker nog inte att uppsidan liksom motsvarar risken. Nej. Det finns en absolut en uppsida kvar om man, liksom går in, om, man, om man har perspektivet att det här är ett bra bolag. och De kommer kunna liksom växa sig ur sina problem, att de liksom kan bemästra de här utmaningarna de har med att Sverige närmar sig en peak. Mm. Men det är rätt mycket utmaningar kvar och det är inte helt självklart att det är så himla lätt att, att få ihop det här ett, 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 ett globalt företag som levererar på det sättet som de beskriver det. Ja. Vi tycker att risken är lite för hög för ett köpråd. Mm. Så det blir någon slags neutral? Det blir någon slags neutral. Vi kan kolla lite på det här reglaget som vi har. Som jag, eh, här kan man se vårt huvudscenario. Så det finns en avkastning i det här om de kan eh, få, behålla en tillväxtstämpel där man värderar det här till 16 gånger rörelseresultatet. Eh, och om de kan eh, fortsätta växa lite grann. Det här är lite konstigt estimat för att vi har svårt att liksom lägga in förväntningar om förvärv här. Just det. De är ju liksom per definition så att de kommer lite oväntat. Ja. Men, men om vi liksom mixar ihop, om vi geggar ihop det här lite grann och jag tänker att det finns en chans till förvärv och si och så, så finns det en, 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 hygglig, en hygglig uppsida. Eh, sen finns det ett optimistiskt scenario, där är uppsidan jättestor. Då har man högre tillväxt och inte minst en högre marginal. Ja. Det är liksom den stora svingfaktorn här egentligen. Eh, eh, de har ett mål som, som är som de har en bit kvar på sen så har de en, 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 en... Sen behöver man investera också. Mm. Så, att, så att frågan är hur lönsamt det här kan bli. Det är lönsamt nu, men, men det, ja. inte liksom, det sprutar inte in pengar. Mm. Som man skulle vilja se för att kunna se liksom en super mycket högre börskurs. Men, men, men får de rätt i vad de säger att de kan klara, då finns det en tänkbar, nästan en dubbling här i varje fall. Ja. Okej. Okay. Kul bolag. Ja, jajjamen. Hexatronic. Mm. Nu ska vi hoppa in på ett bolag som heter RaySearch och då är vi inne i medtech. Ja, det är vi absolut. Eh, medicinteknik eller programvara, beroende på vad man väljer att, att titta på. Det här är ett eh, mjukvarubolag som är, eh, håller på med... Det de kommer ifrån är eh, dosplaneringssystem. Okay. Alltså att man, man, man gör en mjukvara som hjälper Strålknivar, alltså operatörer av strålknivar att liksom planera hur man ska göra ett, ett, ett ingrepp för att uh, stråla bort en cancertumör till exempel. låter sjukt high tech. Ja, det är sjukt high tech och jag, jag märker när jag sitter här att jag svamlar något så fruktansvärt. Och vi ser ju bara på den här bilden att det är komplicerat, det här är super high tech, det här är ett riktigt sånt här kul svenskt innovationsföretag. Mm. Så det är en kille som heter Johan Löv som, som har grundat det här. Som är liksom, eh, eh, ingenjör, forskare, det är Karolinska. Eh, och, och det är en riktig framgångssaga. Mm. Eh, och man har ett antal hundra anställda eh, med Stockholm som bas. Global försäljning, omsätter en, man har passerat en halv miljard här. Och det här är ett bolag som tjänar pengar? Oh ja! Och de har periodvis tjänat brutalt med pengar. Ja. Man har haft marginaler på över 30% periodvis. Och haft en, en hög tillväxt och en superhög värdering. Eh, men luften gick ur för några år sedan här nu, och nu är aktien mer än halverad. Ja. Så det här är lite av favorit. favorit. Mm. Eh, lite har det funnits eh, kopplingar till Elekta som har varit en väldigt ja. blankad aktie. Där, där blankarna har ju haft synpunkter på redovisningen och sådana saker. Mm. Och Det har även funnits sån kritik mot research att okay. det är, är, är oklart där. Och De har lagt om redovisningen nu. Så att då har det också medfört att man är i en tillväxtsvacka. Eh, man har också bytt affärsmodell lite grann istället för att sälja via partners, där partners sköter massor av jobbet mm. och då möjliggör att man som, som, som då litet bolag kan få en väldigt hög marginal om, om ens egen produkt är mm. eh, high tech och efterfrågad. Ja. Men nu ska man, nu ska man liksom bygga, bygga ett riktigt bolag över det här med liksom global säljkår. Sälja direkt eh, på ett annat sätt, inte gå ja. via partner på samma sätt. Man har en ny produkt ute som heter Raycare som, som är superintressant men är i sin linda som än så länge då mest drar kostnader. Så det är, liksom, det är en mellanperiod väldigt mycket. Mm. Eh, höga kostnader för, för ny affärsmodell. Eh, ny redovisning och ett, ett, det här skiftet i affärsmodell som också gör att omsättningen inte ser lika stark ut. Är det en mellanperiod för aktien också? Minst sagt. Mm. Alltså, den är ju mer än halverad från toppen ja. och har ju varit rejält blankad. Eh, och det har liksom funnits såna här, liksom, kampanjer emot den lite grann. Där man liksom har, har misstänkt gjort okay. bolagets liksom, eh, siffror. och ”Det här kan man inte lita på” sig. och så. Eh, Ligger det någonting i det? Jättesvårt att säga. Vi är väldigt kluvna till det här. Mm. Å ena sidan har vi liksom en stor respekt för blankare. Mm. För att de är liksom, det, är ganska, det är ofta väldigt smarta investerare som har gjort ett enormt arbete och som inte liksom lättvindigt kastar sig in i, särskilt inte i ett sånt här då, relativt sett liksom litet svenskt bolag. Mm. De har ofta ett väldigt bra case, helt enkelt. Å andra sidan så har vi också superstor respekt för den här entreprenören, mm. eh, vad han har byggt upp. Eh, jag tycker att står och hänger också ihop på ett väldigt övertygande sätt egentligen. Och aktien är ju ändå halverad, det brukar lukta köpläge. Mm. Så... så eh, men det vi... Eh, vi tycker ändå att nu, nu tror vi ändå att det är dags att gå emot, gå emot blankarna. Faktiskt. Ja. Eh, aktie... Ni har ett köp på den här eller? Vi har ett köp på den här. Mm. Eh, vi kan kolla lite på det här reglaget vi har. Eh, i vårt eh, huvudscenario då så ser vi att, eh, eh, att det blir en tillväxt i år. Det är delvis den starka kron eller starka kronan, den, den svaga kronan mm -hmm. som kommer att hjälpa till. Eh, men sen så finns det också, eh, de, de har det här det där Raycare som kommer bidra till tillväxt och så och så. så att det är ett tillväxtbolag eh, och du har en rörelsemarginal som, eh, som om de inte ut ute och cyklar, då ska den upp till höga nivåer igen, eller kan upp till höga nivåer. Och även om de inte når 30 procents marginal så kommer det vara uppenbart att de kan göra det. Och då, det här kommer vara en slags latent uppköpscase, tror jag. Okay. Om, om, ja. om, om, om bolaget fortsätter leverera så kommer det vara ett latent uppköpscase. Mm. Eh, där du ska värdera det, eh, tror vi, på försäljning snarare än vinst. Och då tror vi att fem gånger försäljningen är fullt rimligt för den här typen av bolag som har hög tillväxt och potentiellt sett väldigt hög marginal. Eh, och då finns det en, en schysst uppsida i det här. Mm. Eh, då måste man våga gå emot blankarna mm. och tro att ledningen har mer rätt än fel. Liksom. Ja. Men, men då ser det här bra ut. Eh, sen kan vi kolla på ett optimistiskt scenario. Då, då kan den nästan dubblas. Eh, då, då har vi den här höga lönsamheten. Vi har en, Eh, eh, vi har en eh, ännu högre eh, marginal såklart, eller potentiell marginal och en ännu högre värdering. Och då kan den här dubblas ledigt. Eh, men skulle blankan ha rätt så är det ju himla dåligt också. Såklart. Ja. Eh, men det är... Vi tror, vi, det är lite fråga om kort och lång sikt här. Mm. På kort sikt har bankerna haft rätt, men jag tror på lång sikt så ska man inte gå emot en duktig ledning. Mm. En duktig grundare och entreprenör. Nej. Spännande. Men vi, jag ska villigt säga det, att det här är ganska så att säga, en konceptuellt köpråd. Vi har inte liksom dykt i de här produkterna, Raycar och Raystation. Annat än ja. konstaterat konstatera att det är, verkar finnas ett bra sug från marknaden och en, en stor marknad. Yes. Men sen händer det jättemycket andra saker med, med, med prispress, kanske, regulatoriska saker, eh, konkurrenter eller liksom, eh, vad gör Electro, Varian och Philips, som inte är konkurrenter då nödvändigtvis. Även, ja. De kan vara både konkurrenter och partners. Så att säga. Ja. Så det, det är rätt komplex materia helt enkelt. Mm. Men spännande. Spännande. Det var research. Mm. Vet du vad? Nej. Det där var våra tre bolag. Just det. Och, eh, tyckte man att det här var lite spännande och kanske vill läsa mer, kanske se lite mer siffror och så vidare, vart eh, vänder man sig då? Då vänder man sig till SvD Burs Plus som är vår analystjänst. Mm. Eh, för att kunna läsa det här och massvis med annat såklart, då måste man vara prenumerant. Eh, och det kan man bli. Om man är Nordnet-kund via mm. nordnet.se-bursplus. Ja. Då får man ett väldigt bra pris. Och är man private banking-kund så är det nästan löjligt bra. Uh, är man inte Nordnet-kund så får man nöja sig med ett uh, väldigt bra fullt normalpris. Jaha. <laughs> uh, och Då får man gå till bursplus.se och söka sig fram. Yes. Har det gott, allihopa, så syns vi om en stund igen. Hasta la vista.